Hello. Only for you. Jag är i Övik utanför min skola. Där är skolan. Så. Här är Simon. Simon. Han vill inte vara med. Här är Ellen. Ellen, här är jag. Hej, hej. Det är jättebra. Vad gör du, Simon? Jag gör det, Simon. För jag är sådär för Simon. Skickar MMS. Han skickar MMS. Kolla. Vart är han? Där är han. Hej, hej. Han skrattar åt dig. Det är såhär spinn. Nu ska jag skicka det här till alla i min telefonbok. Okej, hej då.